Ja, jag står här med Johan Sandin, vd på Alsecure Pharma. Johan, man hör ju nästan på namnet att Alsecure, det är Alzheimer's det handlar om, och det är det ju. Mm. Ni är relativt unga på börsen, men ni har en forskning som är betydligt längre än så. Skulle du kunna berätta lite om grunden till bolaget och hur det bildades? Absolut. Alsecure Pharma som bolag bildades ju i slutet av 2016, så det är ett ganska ungt bolag. Men organisationen Alsecure går tillbaks till 2012 och nedläggningen av AstraZenecas CNS-enhet i Södertälje, där då flertalet av oss grundare arbetade vid den tillfället helt enkelt. Och vi kände att vi hade, det är ett område med enorma medicinska behov, vi hade fortfarande en hel del idéer som vi ville testa. Så tack vare samtal som vi hade med och stöd från Svenska Alzheimerfonden och professor Bengt Winblad vid Karolinska institutet, så hade vi möjligheten att starta stiftelsen Alsecure, vilket då skedde 2012. Och tanken var redan från början att ha stiftelsen som en inkubator för tidiga projektidéer, och där man kunde trycktesta dem, och när de hade mognat så pass så skulle man spinna ut i form av bolag som då kunde kommersialiseras och ta sig hela vägen till marknad och patient. Och Alsecure Pharma är ett sånt bolag då, där vi har lyft över de två mest mogna projekten i bolaget. Er pipeline, där ni har fem stycken läkemedelskandidater, den baseras på två olika projektplattformar. Vi har NeuroRestore och Alstatin. Om vi börjar med NeuroRestore, skulle du kunna berätta om den här plattformen och ja, vad det handlar om helt enkelt? Absolut. Ja, NeuroRestore är en väldigt spännande mekanism. Om man säger nervceller i hjärnan dör, de tappar sin funktion och dör till slut i Alzheimers sjukdom, vilket leder till symptomen man ser. Och nervcellerna i hjärnan är väldigt beroende av speciella tillväxtfaktorer, de kanske mest kända är NGF och BDNF. Och i Alzheimers sjukdom så är det här systemet stört, och våra substanser ökar signaleringen i det här systemet, återställer den normala funktionen och på så sätt stärker kommunikationen med nervcellerna och stärker deras funktion, och förstås viktigast, de stärker den kognitiva funktionen hos organismen. Och där vi kunnat visa ett antal prekliniska experiment. Så att det som gör den ytterligare väldigt intressant är just att mekanismen som sådan har en stark vetenskaplig rational, men också en genetisk koppling till andra indikationer. Det finns kognitiva störningar inte bara Alzheimer, men också inom Parkinson, inom traumatisk hjärnskada, men också inom andra områden såsom depression. Och vi har även speciella indikationer i ögon och öra som faktiskt har en direkt koppling till mekanismen. Så det finns multipla indikationer som är möjliga för den här plattformen. Det tycker vi är förstås otroligt spännande. Också en möjlighet att sprida risken helt enkelt för bolaget. Om vi går in på NeuroRestore-plattformen så har ni er huvudkandidat där. Skulle du kunna berätta om den här kandidaten och den här studien som ni nu har påbörjat och när ni förväntar kanske att presentera resultat från den? Ja. Så att vår första kandidat ACD855 gick in i kliniska studier i december förra året, då vi påbörjade de här fas 1-studierna. Och den består av två delar kan man säga. Den första delen kallas för SAD, står för Single Ascending Dose. Och den andra delen kallas för MAD, Multiple Ascending Dose, där man alltså upprepar dosering. Och det primära syftet med de här fas 1-studierna är att visa att substansen är säker i människa och vilket dosintervall som man sen kan gå in med i patient. Samtidigt baserat på vår erfarenhet inom läkemedelsindustri, vi har också jobbat med inlicensiering där, och viktigt är att få fram tidiga signaler på effekt för att kunna initiera samtal med potentiella samarbetspartner, så har vi gjort en annorlunda, en innovativ design på fas 1-studien där vi också inkorporerar tidiga signaler på effekt redan under fas 1. Så det blir förstås oerhört spännande att få och läsa av de data under 2020. Er andra plattform, Alstatin, kan du gå in och berätta lite om vad det innebär? Den fokuserar ju på att minska produktionen av toxiskt beta-amyloid i hjärnan. Yeah. Kan du berätta om den här plattformen? Ja, så Alstatin-plattformen inriktas på en av nyckelfynden i sjukdomen, nämligen bildningen av
de här, vad ska man säga, amyloid beta aggregaten i hjärnan som till slut bildar de här placken i hjärnan som är klassiskt kännetecken för sjukdomen. Och här inriktar vi specifikt på produktionen av amyloid beta och på så sätt förhindrar då bildningen av de här giftiga aggregaterna som till slut tar död på nervcellerna och som leder till symptom. Och här ser vi en givet att det är en småmolekylplattform, det här kan användas och tas som tabletter, det kan tas med till en låg kostnad, vilket gör att man kan tänka sig det här som en långtidsbehandling, man kan gå in tidigt i sjukdomen. Det här är en terapi som är primärt inriktad för tidig behandling och lång behandling. Så säkerheten av de här substanserna är förstås jätteviktig eftersom det är en kronisk behandling. Men givet att man behandlar under lång tid behöver inte effekten vara så stor, för den ackumulerade effekten ändå sammantaget blir tillräckligt stor. Så att här har vi en väldigt spännande möjlighet att faktiskt påverka sjukdomsförloppet, bromsa sjukdomsförloppet och om man ser väldigt långsiktigt förstås, om man kommer in tillräckligt tidigt kanske till och med förhindra att man får symptom i sjukdomen. När ni noterades i november här förra året så tog ni in hela 200 miljoner kronor, vilket är en ansenlig summa får man säga, speciellt i det marknadsklimatet som var. Räknar ni med att pengarna ska räcka för att ta ert andra projekt inom Alstatin då vidare genom fas 1-studier också? Och kan du berätta lite om status kring det här projektet? Nej, men som sagt, vi var förstås väldigt glada att vi kunde gå hem och till och med övertecknade på de här 200 miljoner kronor som vi hade satt ut för att göra. Särskilt med det rådande marknadsklimat vi hade. Men tanken är med de här 200 miljonerna är att ta dels en kandidat ur New Restore-programmet genom fas 1 och få de här viktiga tidiga signaldetektionsdata. Men också för Alstatin-projektet att ta det genom fas 1. En kandidat där så att vi får både säkerhetsdata, men även där kan vi få tidiga biomarkördata som visar att mekanismen fungerar på det sätt som är tänkt. Det handlar om att ta igenom båda de här, en kandidat från båda programmen genom fas 1, men också supporta backup-programmen, för de är ju väldigt viktiga om man tänker sig både för andra indikationer, men också om det är så att någon av de första kandidaterna inte skulle hålla den höga standarden som vi sätter på projektet. Då kan man växla till en annan kandidat. Tittar vi historiskt så har man ju gått in och behandlat Alzheimers ganska sent i sjukdomsförloppet. Vad tror du det beror på? Och kan det ha anledningar till att varför inte Alzheimers projekten har lyckats? Ja, en jättebra kommentar. Det tror jag definitivt att det är. Faktum är att för en sådan 10-15 år sedan så kände vi inte till att sjukdomen började så pass långt innan man ser symptom som vi idag vet. Idag vet vi att inlagringen av amyloid i hjärnan börjar 10-15 år innan man får symptom. Och det gjorde att förut så gick vi in med behandlingar i de kliniska försöken väldigt sent i sjukdomen. När sjukdomsförloppet har gått så pass långt så att det är svårt att faktiskt göra någonting åt. Väldigt mycket nervceller har dött och så vidare i hjärnan. Och i och med den här nya kunskapen så har vi sett nu att de kliniska försöken börjar starta tidigare i sjukdomen. I tidig så kallad MCI-fas, till och med studier som är pågående nu som är presymptomatisk fas i högriskpatienter. Där man har mycket större möjlighet att faktiskt påverka det senare förloppet i sjukdomen och därigenom förbättra symptomen. Och då börjar man också se klinisk effekt. Jag menar, det är ett exempel på det är ju studierna som Biogen har gjort med aducanumab eller BioArctics BAN2401 till exempel. Så det är ju väldigt spännande och förstås positiva nyheter för patienterna också. Mm. Ja, det har ju verkligen, den bolagen, det har ju hänt mycket i senaste åren. Absolut. Har du några tankar kring det som har hänt kring de här bolagen? Och det är ju, hur påverkar det er, intresset och sådär, tänker jag? Ja, jo, nej, men det är klart att, jag menar, först och främst för patienterna så är det här förstås otroligt spännande nyheter. Att nu är äntligen någonting som börjar visa på klinisk effekt. För hela forskarområdet så är det också förstås väldigt viktigt, för nu
egentligen både aducanumab och BAN2401 bygger på den så kallade amyloid-hypotesen. Och när den nu börjar visa att det finns faktiskt en vad ska man säga, vissa evidens som indikerar på att den här faktiskt spelar en väldigt viktig roll i sjukdomen. Ja, då ökar också intresset. Alsatin som är vår plattform bygger också på amyloid-beta-hypotesen, så det är klart att den supportar den det programmet, och det är förstås någonting som vi också tycker är jättespännande och finner nytta av, så är det ju. Och vi har ju sett som sagt vilka effekter det har haft på marknadsvärdet hos de bolag som har sett klinisk effekt. Och jag tror att det här är vad hela området egentligen behöver. Mm. En push framåt, visa att det finns en väg framåt. Mm. Det är otroligt positivt tycker jag för hela fältet. Vi var inne och pratade om det här innan med högrisk, eller du nämnde det, högriskpopulationer. Hur ser du på potentialen att screena högriskpopulationer då med till exempel blodbaserad diagnostik? Ja, det är precis som du var inne på tidigare, det här med att olika typer av diagnostik eller möjligheter att faktiskt identifiera patienterna vid ett tidigare stadium som det handlar om nu, när man vill gå in tidigare och tidigare i sjukdomen. Så sker det en väldigt stor utveckling här. Det jobbas ju väldigt mycket både för en industriakademi inom det här området. Just blodbaserade diagnostiska markörer har varit ett fokusområde, och de senaste 2 åren har kommit väldigt spännande resultat som ser väldigt lovande ut, ska jag väl säga, vad det gäller att kunna identifiera individer på relativt tidigt stadium och som verkar korrelera tämligen väl med vad som faktiskt händer uppe i hjärnan. Och det här är förstås också återigen otroligt goda nyheter för oss som jobbar med läkemedelsutveckling. För när det gäller att screena större populationer där vi tidigare varit beroende av ryggmärgsprovtagning, vilket är både invasivt och kostsamt, så är förstås blodprov otroligt mycket enklare att screena en större population och kunna identifiera vilka individer som bör ingå i ett kliniskt försök. Så att det här är ju otroligt goda nyheter för hela branschen. Om vi blickar framåt närmsta tiden och kanske till och med in i 2020. Vilka milstolpar förväntar du dig att uppnå? Och, ja, som potentiella samarbeten kanske, eller ja, övriga milstolpar? Ja, när det gäller det kommande året så förstås de här fas 1-studierna otroligt spännande som just nu pågår. Men också att ta Alzatid-programmet vidare in mot klinik blir också förstås väldigt spännande. Och vi har ju olika delar av de här studierna, som fas 1-studierna, som både utläsning av säkerhetsdata men också de här tidiga signaldetektionsdata som blir förstås väldigt spännande. Och Alzatid förstås att ta in det i klinik. Huruvida ett potentiellt samarbete, där hänger mycket egentligen, det kommer vara datadrivet skulle jag vilja säga. En av syftena med de här tidiga signaldetektionsstudierna är just för att trigga intresse från potentiella samarbetspartners. Och det beror ju på hur de data ser ut. Är det så att vi får riktigt bra data så har vi en väldigt god möjlighet skulle jag vilja säga. Och är det så att vi får väldigt bra data men kanske inte tillräckligt bra traction för samarbetspartner, ja, men då är det inte omöjligt att bolaget helt enkelt gör en ny kapitalanskaffning och försöker driva en fas 2 själva. Så det kommer vara väldigt, väldigt datadrivet skulle jag säga. Mm. Tack så mycket Johan Sandin, VD på Alzecure. Tack så mycket. Tack.